Gymnasiet för mig är ett ställe att träffa nya vänner och ha kul på. Och lära sig nya saker såklart. Och jag valde ett industritekniskt program för att jag tycker att det är kul med teknik. Gymnasiet för mig är ett ställe där jag fick träffa nya människor som är intresserade av samma saker som jag. Och att sen få jobba om man vill eller läsa vidare efteråt, det är underbart för mig. Ja, jag gillade träslöjd väldigt mycket under grundskolan. Så ja, nu håller jag på att bygga möbler på gymnasiet. Och det är ju någonting typ utöver det vanliga. Det finns liksom mycket andra grejer runt om som gör det mycket roligare att gå tekniken än att gå andra andra liksom. Man liksom får chansen och att man får vara kreativ. Man får hitta på nya saker. Det är det som är roligt med tekniken.